trall ryskt namn. Jag vet inte vad det är för någonting. Är det en korvett eller fregatt? Stort jävla hangarfartyg. Ett hangarfartyg, det ser man. Jag sköt ju på när vi var inne på Finnsörven. Då gick jag emot en flotta med hangarfartyg. Det där hangarfartyget var tre korvetter. Okej. Okay. Och han... Ja... Nollfyrarna fick kämpa med det i alla fall. Ja. De sprayade ner den och skickade en robot av honom. Plus att han skickade mot mig också. Men han sköt ju inte ner 04 eller? En fick de. Och den andra 04 fick jag kämpa med. Okej. Okay. Här kommer vår nästa teammate då. Rote-trean. Eller heter det Rote-trea? Det gör det. Det gör det. Procent av alla som ska få byggen är svenska. Jag sa att det är en lysning igång. Vänta här nu. Har du lysning igång? Ja, lysning. Ska vi starta upp? Jag ska väl göra några saker här. Ja, han backar in. Vilken kan man fick parkera? Det kommer sig att ni blev kamp och jag blev silverfärgad. Det beror lite på vilken slott man väljer. Okej. Okay. Ja, jag kan få vara den. Odd one out. Du får leda grupperingen bra. Chilla nu där borta. Jag drar väl igång våra då, vi är under tiden. Ja. Det är en väldigt ljudisolerande och skön cockpit. Stackaren har precis stängt av motorn. Ja, jag hörde
är alldeles strax redo att sticka. Ja, är redo jag gått. Eller ja, jag är redo nu. Du fick upp det här nav system fail. Men det är ingenting att göra åt det, va? Det står bara nav system. Det står nav system. Ja, nej, det är det. Nej, då skiter vi då. Ja. Ska vi låta han värma upp, eller? Han har väl tankat och rearmat, antar jag. Ja, men du kan väl börja taxa ut dem om du vill leda eller hur vi gör. Nej, alltså jag tänker vi sticker ju samlat upp. Så blir det ju det blir bättre film. Så det? Det blir bättre film. Om vad då? Om vi sticker samlat upp. Ja, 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 men det tänker jag. Men tänker bara, den som blir det kan ju... Silvera bilen kör först. Ja, okej, ja visst, jag kan ställa upp då. Ja, jag ställer mig på taxibanan här. Ja, gör. Hur startar vi då? Ska vi starta Rote och han bakom, eller? Jag ställer upp det på mitten nu så får se vad han gör. Ja. Jag tar din höger sida i alla fall. Får vi plats alla tre på raden? Ja. Ryskbanan här, vet du. It's Russian, it's big. It's big, it's fat, it's broad. It's squatting already. Nästan. Ja, han kommer upp på högersidan, eller du? Nej, inte. Ja, det är du. Inte du, det. Han kommer upp på vänstersidan då. Ja, jag ska berätta. Ja, berätta på det. Ja, men du bara, vi kör, säg till när du är på max släpp och så till när du släpper bromsen och tänder så. Ja. Då är jag redo, så då kör jag på 3, 2, 1 nu. Det väl vi 550-600 ungefär och så kör vi ARK då. Ja. Vi släcker efter brännkammaren helt då. Ja. När du kommer upp i typ 500 då kan du bara stänga igång AFK. Ja. Då kör vi AFK. Ska vi lägga oss på typ 300 meter eller? Ja, det blir bra. Ja, är ni på mig? Jag har på dig. Vi uppdaterar den här. Vilken kurs tar vi? Jag ska se. Ja, men vi tar kurs 240. 240 it is. Clear left, turning left. Standard SPU-fraseologi.
filmer du eller? Ja då. Jag har gjort sen han kom. Nej. Ja, jag slår på altitude hold här då. Eller jag går ner till, jag går ner till 1000 meter exakt så. Ja. Kom upp min högre vinge. Ja. Har du sagt den ner nu? Nej, jag ligger 550. Men det verkar som, nej, nu sakta ner till 500, även fast jag har AFK på. Det kanske var att du viftar på nedsprycket. Kan det vara det. Det lyser AFK i rött, eller? Ja, det gör det. Vart är han då? Ja, på din högersida. Nej, jag är klar på höjd. Jag tar en film nu till början så ska vi svänga längre vänster när vi kommer ut i havs. Yes. Till vilken kurs då? Jag tar 1-0 till att börja med. Jaha. Han vet hur AFK funkar, eller? Nu ligger jag med höger vinge. Yes, oh, jävlar. Jag kommer ju... Jag tror jag touchar dig. Jag tror jag. Vilken kurs har du att vi svänger upp till när vi kommer ut av havet här? Eller jag kollar för att det backar av lite mer. Ja. Fyra. 174. Ja, då ska jag säga, han är på din vänstersida nu, eller högersida. Då svänger jag upp dem mot 124. Sen ser du, ser ju skeppet där, men vi tar nästa skepp då. Ja. Lite längre ner. Ja, just det, jag ser det på radarna redan. Då ska vi göra i ordning sluen så jag kan göra radarfix. Ja. Sätt QFE på, ska se, 10 018, sätt lite mer än 1018. Ja. Så antar att det är fartyget som är rakt för över nu eller? Nej, det är för nära. Ja, men det som är rakt fram, typ 10 nautiska bort eller något sånt. Ja. Vad är detta för fartyg då? Det kommer inte skjuta på oss. Det är en liten hangar där. Ska vi gå ner i höjd? Ja, lugn. Låt mig bara sluva. Har du tagit mig? Jag ser det. Ja, du är bakom mig. Så det är chill. Jag ska slua här också. Ska vi låsa på den där lilla pricken där? Där! Bra! Dålig jobb. Om man märker man så hamnar den helt där. Jo, vi går ner på höjden. Yes. Ska vi gå ner till 100 meter eller? Ja, ungefär. Man kan avfyra vapnen från autopilotläget va? Ja,
med Max. Vad sa du? Han var så att jag var så förbi den och så. Ja, du zoomar förbi med den lite grann. Jag är redo, jag ska koppla ur autopiloten. ANR, attack mode. Ja, jag är redo. Osäkra. Osäkrat. Redo då. Där har vi min över. Nej, jag hade dem i grupp. Det hade nog jag också. Där går man. Ska vi vika av? Han är snäll den där alltså. Ja, det är ett hangarfartyg så. Ja, de brukar vara lite elaka, men just de där är egentligen på vårat lag. Jaha, ja. Ja, då drar jag i AFK'n igen då. Det ser ut att bli fullträff på ett par stycken. Jag hade ju mina i gruppmode, så att jag skulle inte förvåna mig om ingen av mina kan. Ja, jag hade ju också mina i gruppmode. De kan inte vara där först. Bara, nej, inte nu. Ett mål. Va? De måste vara liksom förskjutna på x-axeln. Aha. Ska vi sticka tillbaka och landa? Ja, så får du någon bra bild här? Eller, ja, där så. Titta. Vi har ju filmat hela tiden, så det här blir det är bra material. Det saknas bara lite mer än en träff. Men ska vi vända om? Vi får göra om det. Vad sa du? Vi får väl göra om det. Vi får göra om det. Gör om ju rätt. Ja, då lägger jag mig i en vänstersväng då. Ja, gör det. Bryt på den. Då bränner den. Och då bryter jag på sig bara den då. Det vi har mest brist på, det är ju robot 04. De har seglat iväg, de kraschade i havet säkert. Brist. Ja, jag går på AFK igen då. Ja.
Då ska vi se, ska vi... Där har vi en KC-130. Ja, vi kan inte använda den ändå. Vi ska åka till... vi kör till samma hölt vi startar från då. Kolki. Ja, det small precis vid oss. Oj. Det ser ut som backfire. Det var inte bara bra. Nej. Vem skjuter det? Jag ska se på kartan. Om vi flyger nära någon Samsite eller något sånt. Om det inte är Cobuletti City som står där med uråldriga anti-air-kanoner. Jävla ringen här. Ja, alltså ska vi bränna på eller? Jävla. Oj, det är fan fläsk. Var det du? Blev du träffad? Var det där som gjorde att du vinglade till? Nej, jag vet inte riktigt. Ja, jag tror jag klarar mig. Såg du det där alltså? Ja, det gjorde jag. Var du fick det på fint? Det verkar inte vara fel på planet. Det läcker inte ens bränsle, men... Du saknar nog... Jo, lite skit har du sprängts bort ifrån högervingen. Du saknar en... Du saknar en skev och lite skit från... Ja, typ... Ja... Ja, yttre... Yttre elements. Vad heter den på svenska? Elements. Jag rör mot er idag. Ja. Var tog den andra tjommen vägen då? Han stod före han. Han stod före han. När du började skjuta på oss så stack han. Okej. Okay. Han gjorde det kanske vi skulle. Ja, det, ja, jag tror det. Vi are too badass. Mm-hmm. Han ser inte ut att pissa bränsle i alla fall. Så det... Ja, det där är det jag ska säga vidare på. Ja, jag ska fram över baserna. Ja. Jag har inte så långt kvar jag heller. Jag ska bara över floden och svänga bas. Till basen. Jag har det. Jag har ingen varningsjobb på dig. Vad sa du? Jag har ingen varnings... Eller varningsstampar eller någonting i taket. Nej, inte, inget annat förutom nervsyst. Vi får ju se vad som händer sen när vi kopplar ur autopiloten. Jag lyfter från Tyson. Ja. Han, du skjuter ut dig. Jag såg ingen fallskärm sen. Går det eller? Okej. Okay. Jag menar vad som händer nu, ja, alltså det verkar liksom, jag tittar runt och det såg helt okej ut, men av någon anledning jag tror att allt blir ut på att bara flytta i kontroll. Ja, men är du säker på att du inte blev träffad av ett flack så att du vinglade in i mig? Ja, men det där, jag tänker efter att du vinglade, efter att vi kolliderade. Då såg det som vanligt helt okej ut. Ja, jo. Men det är liksom bara tung i kontroll. Ja, jag har kontroll över maskinen. De verkar dra lite vänster, men annars är det inga större problem. Ja. Jag vill dra det här. Någon inte ryck. Vad sa du? Kan man landa den med AFK-spaken armerad? Ja, den gör det bästa han kan för att hålla det specifikt.
Men då om man försöker bromsa då, kommer inte den gasa på då? Nej, men om man har AFK-spaken armerad när man försöker landa. Nej, men den ska väl disengage den när den landar, så ska den kunna bli rätt chill. Okej, okay. Men 550, det är lite väl snabbt va, eller? Beroende på vad du har för mod så man kan göra en olika. Okej. Okay. Så liksom, är du landnings, har du landningsställen ute? Inte alls. Nej, men när du har det med AFK på, då kommer man försöka hålla alfa. Okej. Men när du har, och sen kan du klicka med 15,5 Ja, nu håller den ju, nu håller den ju alfa. Ja, den kommer ju gå på gasen bara så att den håller det alfa. Så sätter du nosen i bara, alltså flygplansymbolen och nosen i banändan, så låter du bara bli allting på skan och ska hålla rätt. Okej. Okay. Ja, man ska göra sitt bästa hålla rätt alfa. Jaha, på så sätt. Okej, okay, ja, jag får nog köra en go-around här för att jag var inte riktigt van på hur det... Jag var inte beredd på hur det funkar. Ja, jag har inte kommit in i det här än, så att... Ja, men det är liksom bara vänja sig, bara hålla nosen till där färgen ska vara liksom. Oh shit, vi slirar här. Ja. Jävlar i helvete. Ja, det gick inget bra. Shit, vi slirar här.